Samuel! Åh, oh, klockan är tre! Nej, fy fan! Helvete! Samuel, välkommen till ny vlogg. Tack, men vad fan, pilen den... Det gick inte så bra va? I alla fall allihopa, välkommen till en video, jävligt kul, hoppas ni mår fett bra. Idag är det nog Sveriges varmaste dag, vad tror du? Det är jävligt lökigt, jag brukar inte löka och jag lökar. Jag lökar exempelvis, jag har lökat varje dag nu i över en vecka, det är så jävla varmt ute. Jag vaknar inte nu, jag har varit vaken i typ 3 timmar någonting, så... Men god morgon på dig i alla fall. God morgon. Vad dricker du? Chai latte. Visst var det gott? Det är skitgott. Ja, exakt. Like från mig. I alla fall, det är fett varmt ute idag. Det vi tänkte göra idag är väl typ att bada. Vår båt har varit lite trasig, så de håller på att kolla på den just nu här bakom. Ifall den kanske går igång. Om vi får igång båten ska vi typ åka ut med båten på vattnet. Kanske åka någon ring eller typ åka runt och bara softa. Men vi ska i alla fall ner och bada för det är fett varmt, Daniel. Mm, vi ska bada. Vi ska bada, lätt. Häng med hit. Det är så jävla varmt ute. Och ni vet hur varma så stenar kan bli när det är så här skitvarmt ute. Så jag la en stekpanna här. Jag tänkte göra lite frukost här snart. Aj, alltså mina fötter, det är så jävla varmt. Jag vet inte, hur länge har det varit här nu? En halvtimme kanske. Ja, vi kan nog göra ägg där, tror jag. Jag tycker vi borde hitta en spegel. Vänta, ja, om vi hittar en spegel, då kan vi reflektera solen. Ska vi göra det, Daniel? Ska vi göra det? Vi gör det. Vi går in. All right, glöm inte att lämna like på den här videon om du har fler sådana vloggar. Prenumerera på kanalen nu. Så nu jävla kör vi, tjena. Vi står på kanterna, bäckna plantorna. Allt det här är mitt. Nej. Det är ditt också. Ja, det är mitt också. Ja. Det är vårat. Det är vårat. Jag hittade en spegel. Det är så här morsans sminkspegel. Jag tror det är någon så här skit. Förlåt mamma att jag använder den nu, men det här är perfekt. Det här är perfekt verkligen. Det är så här, det är redan fett varmt där. Jag kan inte stå på den scenen för det är så... Jag kan stå, jag strumpar. Okej, men kom nu. Vi har en bacon. Fan, det här ser inte bra ut. Det här ser fan inte bra ut. Om vi låter den vara hela dagen, kanske ni är klart till kväll. Nattjack. Nattjack med Samuel B2. Ser du? Ser du? Jag ser också. Fettet. Fettet börjar dallra. Kolla generellt hela baconet jämför där och där. Ja, ej. Det bara händer lite grejer. Det är någon liten luftbubbla där också. Okej, det är sjukaste. Vi var inne i typ så här, typ 30-40 minuter. Vi kommer ut och kollar på den här jävla baconet. Den har stått och bubblat allting. Ska vi testa ägg? Alltså bacon, man kan ju typ käka den. Alltså, vänd på den, testa. Vi vänder på den. What the f- Åh, oh, det där kan vara sjukt. Det är fucking frukost, men det hämtat ett ägg, hämtat fucking ägg. Det här är galet. Det här är helt sjukt. Vad kan vi varit borta i typ så här 40 min? Hur fan kan det bli så där varmt? Jag vet, det tog lite tid kanske, men vad fan, det var ju värt. Nu ska vi steka lite ägg här. Nu är det frukost. Nej. Det är varmt. Det börjar på en gång. Det börjar på en gång. Vad sjukt. Det kan smakta det vi skulle göra. Ej, vad sjukt. Det börjar på en gång. Jag vet inte riktigt, ägget har, det puttrade som fan, ja. Vad händer nu? Ja. När vi la på ägget så la den av typ, jag vet inte vad som händer riktigt, men vänta. Jag tror ägget är för tjockt. Det kommer sitta fast va? Det är för tjockt alltså, och du har ingen olja heller. Jag vill typ äta det här. Godkänt? Åh ja, det var skitgott. Mm. Fan vad nice. Fan varför slutade den hålla på? Det gick ju asbra. Så det men kolla där kanten, där ser man ju att det är... Den var ju skitbra. Bäst att bara dra den och bara vänta. Så, och bara vänt. Ja men där ser man ju ändå att det är... Det har börjat lite. Hej, om vi gör ett hål i den här. Vad lyfter vi? Var välkommen. Så bara slickar man av. Vi signar ut allihopa, den här äggrönen vill inte vi äta ändå. Men det var kul, experiment, det var kul att kolla. Det är men... att det funkar med baconet. Ja det var sjukt ändå med baconet faktiskt. Men jag tror baconet är mycket lättare än ägget. För ägget är mycket tjockare och såhär, jag vet inte. Men fettet hjälper till då. Ja men på baconet, ja exakt. All right, det som händer nu, min morsa kom hem och hade lite mat och grejer. Hon köpte hem en sån här pizzaslice som man kan... blåsa upp, alltså man har på vattnet. Så vi går och pumpar upp den och kollar hur det ser ut. Det ser ut som en salamipizza. Ja det ser ut som en, men kolla vad är det här för någonting nu? För en bild på en pizza, eller? Ja, insomning. Ja men vad, jag fattar inte riktigt. Men fan vad nice, fattar bara sitta och softa på en pizzaslice. Och jag är inoljad förresten, jag vet inte riktigt vad som hände. Ja. Han håller in mig med lite Hawaii-grej. Hawaiian tropical. Jag har aldrig gjort det här förut. Kolla min rygg är helt såhär blöt typ. Eller där, kolla, kom hit så bra. Samuel vill ha en bra trän. Hej, jag heter Samuel, jag söker till Paradise Hotel, ex on the beach också, men jag har inget ex, hej. Aj, okay. Ni är jävla ändra grejer. Jävlar! Det här har varit fan bra. Det har varit fett bra. Är det? Det har varit riktigt bra. Ja nu jävlar ska vi... Du sa det var en köttbulle här. Ja. Det ser ut som en köttbulle det här ja. Ja vad fan, men man har köttbulle på en pizza. Det är all pizza. Ja det här ser ut som en jordgubbe. Jag vet, det är sjukt. Ja, det här ser ut som en köttbulle. Ja, det här är... Vad det här är, vad är det för grönt? Typ såhär slush. Kaninmat. Ja kaninmat. Ja det är allt möjligt på den här pizzan. Båten fungerar va? Får ni se snart? Ja men det gör... Pappa sa det gjorde det. Ja det kanske funkar, vi kanske kan åka båt. Vi kanske kommer kinga runt som aldrig förr så häng med.
All right, nu ska vi käka lite lunch här eller vad det fan blir, jag vet inte. Nu är smsarna. Vet inte vad det är riktigt, men vi har fett goda grejer här. Akta på din tallrik. Mm. Rostbiff, macka, potatissallad, potatis, köttbullar, köttbullar, potatis och så lite rice. Vi har meloner, vi har skog, en greve, vi har en Samuel och nu jävlar ska vi äta. Mm. Nu ska vi sjösätta båten här. Wow. Och, nu jävlar, där vi fick igång den. Ja, det är ju, klockan är ju tickat, 18.12. Nu måste jag bara få upp det där jävla låset, för det går ju inte. Behöver du hjälp? Nej, jag har den. Behöver du hjälp? Jag har den. Vi kan hjälpa dig om du vill. Sådär ja! Så ja. Alright allihopa, nu är vi ute på sjön här. Äntligen har vi sjösatt båten. Det tog bara lite tid, men bättre sent än aldrig. Vi har jävla pizza slice här med. Jag vet inte. Den här ska jag lägga mig på sen och må. Lipstick on the letter that she sent me yesterday. Only three words in it and she sent it just to say, you know, electric night, hands on the walls and legs in flight. Don't say a thing and we doing it right. Incense smoking, think so tight. Yeah, think so tight. You bet we're pretty. 6 a.m. and somehow it's just me and you that have the city. We're all alone the way we want. Heard it all before, baby. Right now, please just save your thoughts. Empty glass. Broken heel, hop in the bath and get so pure. I got something to soak in here. So blow out all the candles, even on the mantle. Let the smoke up in the air. We gon' do it like, we gon' do it like, we gon' do it like. All right, nu har vi kommit till vår destination, tror jag. Jag vet inte riktigt. Vi ska lägga oss här vid ett ställe vi alltid brukar lägga oss här. Så nu ska vi se. Nu ska vi ankra ner här, va? Eller vad är planen? Ankra upp. Ankra upp. Nej. Ser man så? Ankra upp, säger man. Ja. Ja, men något sånt där. Fan vad nice det är ändå att komma ut här. Mm. Det är fett mysigt. Kan vi bara, kan vi kasta in här nu? Så får vi någon bara simma hämta den sen. Jag vet, kan vi inte skicka pizzan till land med den här? Ska vi bara stå och chilla där? Ska du på land och härja för? Ja, vad fan. Ja, jag... Nu är vi på sjön då, Daniel. Jag kastar mig till business där. Han är business? Ja. How to ankla. Sen får du köra fram lite nu. Och sen får ni hissa, sen får ni hissa tillbaka oss. Gasa lite mer, bara lite. Så. Släng lite höger. Släpp, släpp, släpp. Är ni nere? Ja, ja, där har vi. Där ligger vi safe. Här ska vi må. Inte långt till landet. Jag kan skicka ner. Där flög han. Hela fan. Ja, vad säger ni? Fan vad det är varmt. Nej, det är jättekallt. Det är typ 26-27 grader i vattnet. Ja, det är för kallt för mig. Jag är iranier. Det som säger att det är kallt i vattnet. Alltså jag slänger ner det med huvudet före. Ja, och skriker så bara. Det är för kallt för mig. Bam, all right. Och nu börjar typ solen gå ner lite. Nu har vi badat, vi har softat lite typ en timme nu, va? Är det? Ja, ja, det är typ en timme. Alltså kolla hur nice där det är. Det är så jävla nice. Och så har vi en dor ute på en pizza slice där ute. Fett nice. Yeah. Nej, vi bara softar. Och jag la upp en video i morse som jag satt och kollade igenom så här kommentarerna nu. Det är så här fett kul ju egentligen, för typ så här hälften av alla kommentarer är bara så med snusar vi 13:10. Ej, kolla, Samper, snusar du? Expose, expose. Det är lite roligt för alltså det är egentligen jag som snusar. Alltså jag glömde bara min snusdosa i min polare Simons bil och då var det. Och då hade jag gått iväg och då bad jag Samuel att ta med en. Då fick jag skulden. Jag som är boven. Hej allihopa. Ja, det var många som undrade så jag tar upp den här videon om det är någon som undrar. Alltså, ja, typ får klart. Ja, men typ alltså folk jag tror folk kanske inte bryr sig, men många. Det finns ändå folk som så här bryr sig. Ja, det blir ett jävla liv ibland, va. Det alltså jag märkte inte ens där i redigeringen. Jag bara folk bara 13:10, vad hände där? Och jag bara vad hände 13:10? Jag kollade på videon, jag fattar inte. Och så såg jag bara i en halv sekund. Alltså ni har, det är som vi sa. Folk har X-ray. Folk har X-ray alltså. De ser allt. De ser, ni som kollar på det här klippet nu, ni ser allt. Alltså jag ser ju fan sånt där alltså. Men vad fan, jag hade inte klippt bort det ändå. Alltså jag vet att det inte är mitt och det är så här, ja, jag bryr mig inte. Du har inget att skämmas över. Nej, jag bryr mig inte liksom. Men skitsamma. Då har ni det klart för i alla fall. Men vad fan gör vi nu? Vi skulle brulla hem nu tror jag. Klockan är... Daniel kan gå upp någon gång alltså. Ja, Daniel är som ett litet barn och sitter här på en pizza slice. Har du kul? Har du kul? Nej, dra in bara. Nej, hörru. Klockan är i alla fall 8:30 på kvällen nu och vi vill typ rulla hemåt nu tror jag. Så ska jag åka hem båten, lägger den vid båtplatsen och sen får vi se vad som händer. Alltså kolla. Ge mig här, jag bevar in här. Hörru! Nej!
Det hjälper inte att du inte håller. Inte än, lite till. Okej, det nu va. Okej, kör in då. All right, vi är på land allihopa och det händer det sjukaste på båten precis. Okej, två grejer händer. Daniel, du stod upp. Ja, alltså, där framme på båten när vi åkte liksom jävligt snabbt. Och så jag körde båten, sen bara sakta ner. Och Daniel bara tappade balansen, bara flög ut, ramlade i vatten, bara stängde som fan på. Sen kom vi till en annan storytime. Ja, då... där Daniel bara, ej Kasper! Kasper, ja, alltså, kolla på det här! Och så bara lägger han en loska som han trodde skulle liksom åka ut mot vattnet. Och så kommer den rätt i Kaspers nylle. Och han får det på film på Snapchat. Ja, game, jag filmar Simon. Och så vad heter det? Och Daniel bara, Kasper, kolla! Så jag vänder mig om och så bara... bara lägger han en loska och bara, med rakt i ansiktet. Ja, fy fan. Och ja, här kommer i alla fall snappen. Jalla, Manel! Ja, så såg det ut i alla fall. Sorry Kasper, jag älskar dig. Daniel bara, det var inte med meningen. Man bara... ja, det är just att han säger, Kasper, kolla. Så får jag loskan och säger han, det var inte med meningen. Det kunde inte bli mer personligt det där, va? Lipstick on the letter that she sent me yesterday. Holy shit.